Och du Maja, så ska jag köpa en ny korkskruva. Åh, älskling! Vad du drömmer underbart, Tippe, lilla älskling. Men du, de tänker väl inte skilja oss från varandra, va? Det är en sån dum idé. Inte ens en hel armékår av silverbågar kan skilja oss från varandra. Jag och min flicka älskar varandra. Ingen i världen kan skilja oss två. Vad bryr väl vi oss om allt som andra otäcka människor om oss hittar på. Låt dem gå på som för att predika, skräna och skrika som om elden var lös. Som skrämmer bort de flesta, vi struntar i det mesta. Jag och